Hej, Niklas Kult heter jag, jobbar på Good to Great och är verksam i Catella Arena i Danderyd. Jag tänkte berätta lite vad som kommer hända under veckan och faktum är att du kan vara med och påverka det. För det här är en öppen anläggning där alla är välkomna. Vi vill göra tennis tillgängligt för svensk tennis för vi vill tillbaka som världens bästa tennisnation igen. Och vem vet, du kanske får träna bredvid Rebecca Pettersson som var i tredje omgången i US Open. Gör sina förberedelser inför Asien, två tävlingar i Kina. Vi har även framtidens stjärnor här, många av de bästa svenska ungdomarna är här och spelar tillsammans med många väldigt, väldigt duktiga internationella spelare. Så att framtiden är här och befintliga världsstjärnor här och förhoppningsvis även du. Vad mer händer i veckan? Jo, vi har på lördag startar kvalet till en Future, Catella Open, där killarna som vill ta steget in på ATP-touren och sedermera även till Grand Slam-tävlingar. Vi har Marcus Eriksson är den högst rankade svensken som är med. Förhoppningsvis så får vi även se Team Catella-spelare Gustav Ström som är, har tagit några riktigt stora kliv bland 18-års världsranken. Han rankar bland de 60 bästa i världen. Så att det, förhoppningsvis kom hit, heja fram de svenska spelarna. Det här framtiden sker, det vore jättekul att få se dig här. Jag vill även flagga för Finans-SM och där du faktiskt själv kanske är framtidens finans- och fastighetssvensk mästare i tennis. Hur gör man då? Jo, gå in och anmäl dig. Du spelar tennis med en kollega, det är dubbelturnering. Jobbar inom finansbranschen, är konsult till finans eller till fastighetsbranschen eller fastighetsbolag. Ta en kollega och ta chansen att bli svensk mästare i tennis. Välkommen och jag hoppas få se dig i veckan.